vidare. Tack statsministern. Precis som statsministern sa har ju många beslut fattats redan om omlokalisering av verksamheter från Stockholm till andra delar. Det gäller 12 myndigheter som redan är föremål för sådana beslut. 3 nya myndigheter kommer att lokaliseras utanför Stockholmsregionen. Och de stora myndigheterna jobbar med att förstärka närvaron i städerna utanför Stockholmsområdet. På torsdagens regeringssammanträde kommer vi fatta följande beslut. Tullverket ska lokalisera minst 30 jobb, årsarbetskrafter, från Stockholm till Malmö senast den 31 januari 2019. Detta är utöver den satsning som redan är beslutat som innebär 50 nya tjänster i Malmö. Så det blir sammanlagt 80 nya tjänster i Malmö på Tullverket. Myndigheten för tillgängliga medier ska lokalisera hela sin verksamhet från Stockholm till Malmö senast den 31 december 2019. Det innebär 100 års arbetskrafter och det inklusive myndighetssätet och myndighetschefen. En mindre omlokalisering är att Tillväxtverket ska lokalisera ytterligare verksamhet, minst 10 års arbetskrafter, från Stockholm till Malmö senast den 1 mars 2019. Vi kommer vidare fatta följande beslut. Trafikverket ska utöka verksamheten på regionkontoret i Kristianstad med 80-100 årsarbetskrafter senast den 31 december 2019. Vidare ska Kronofogdemyndigheten lokalisera delar av sin verksamhet från Stockholm till Kristianstad och det rör sig om cirka 15 årsarbetskrafter. Inspektionen för socialförsäkringen ska lokalisera hela sin verksamhet från Stockholm till Göteborg senast den 1 augusti 2019. Det gäller 50-60 års arbetskrafter. Arbetsmiljöverket ska lokalisera ytterligare en del av sin verksamhet till Mölndal, där regionkontor redan finns, senast den 31 maj 2019. Beslutet avser myndighetens arbete mot osund konkurrens. Och det gäller cirka 25 års arbetskrafter. Svedak ska lokalisera hela sin verksamhet som idag bedrivs i Stockholm till Borås, där myndigheten redan bedriver verksamhet. Senast den 30 april 2020. Detta gäller cirka 40 års arbetskrafter. Sida ska lokalisera den verksamhet som idag finns i Stockholms innerstad till Botkyrka kommun. Det gäller 500 års arbetskrafter. Det här är viktiga beslut för att fortsätta att förstärka den statliga närvaron i landet och förbättra också spridningen av de statliga jobben både mellan olika regioner men också inom olika regioner. Det här är en del av vår politik. Vi jobbar ju väldigt aktivt med att förstärka den statliga servicenärvaron. Där vi tidigare har aviserat att vi ska förstärka servicenärvaron genom nya servicekontor, bland annat i Rosengård, som kommer att komma på plats under våren eller sommaren. Vi har byggt ut universitet och högskolor i hela landet som en del av kunskapslyftet. Och vi har också meddelat att 2 nya polishögskolor ska skapas och de kommer att lokaliseras till Malmö och Västsverige. Vi har jobbat med att förstärka statens servicecenter, vilket innebär att den statliga administrationen tas över av servicecentret och i praktiken omlokaliseras från Stockholm till andra delar av Sverige. Det är också väldigt viktigt att de stora myndigheterna bidrar till att få en bättre spridning av arbetstillfällena. Mot den bakgrunden så har också Arbetsförmedlingen satt igång en process som innebär att när man bygger ut sin kundtjänst under detta året så gör man det på mindre orter. Det har bland annat lett till 400 nya jobb i till exempel Arvidsjaur, Östersund, Sollefteå, Lycksele, Skara, Söderhamn och Karlskoga. Här i Malmö så handlar det om 100 arbetstillfällen på det nya digitala kundcentret i Rosengård. Och vi kommer att fortsätta en dialog
med de stora myndigheterna om hur vi kan få en bättre spridning av arbetstillfällena också i statens största myndigheter. Den här sammantagna bilden när det gäller nya myndigheter, omlokaliseringsbeslut och en del av de förstärkningar i städer utanför Stockholmsregioner som sker i de stora myndigheterna handlar om ungefär 2000 jobb runt om i Sverige. Men det sker också processer i de stora myndigheterna som vi kommer att återkomma till. Men hittills fattar de här besluten, eller rör de här besluten, cirka 2000 jobb i hela Sverige. Det är viktigt att vi kompletterar de här besluten med en bättre styrning av myndigheternas lokaliseringsbeslut. Vi måste också få stopp på smygcentraliseringen av verksamhet, statlig verksamhet. Mot den bakgrunden kommer vi inom kort att remittera ett förslag om införande av en förordning som innebär att vissa myndigheters beslut om lokalisering ska fattas av myndighetens ledning och föregås av konsekvensanalys som också ska skickas till berörd länsstyrelse, kommun och den aktör som har det regionala utvecklingsansvaret. Tanken här är att myndigheterna ska i sina egna processer som rör beslut om lokalisering tänka igenom vilka konsekvenser omlokaliseringsbeslut får. Så att vi inte får en smygcentralisering och slentriancentralisering av statlig verksamhet. Det här förslaget kommer att skickas på remiss inom kort. Tack. Tack så mycket. Det var en genomgång av det här besluten som vi nu fattar. Och som precis som Ardalan Shekarabi säger, vi kan sammanfatta i ungefär 2000 jobb faktiskt som flyttas ut i landet. Och det är naturligtvis mycket värdefullt för att visa att staten har en närvaro i hela Sverige och att det inte är Stockholmsfixering som ska gälla utan det är hela Sverige fixering som gäller.